det dags för ett miljöombyte igen. Vi är ju Järfälla kommun och det här är väl en av stoltheterna vi har i Järfälla kommun. Jörvens slott. Det är egentligen inget slott det här, utan det är ett gammalt gods från 1600-talet. Väldigt många prominenta personer som har bott här. Och Lennart, om du tittar ut här över Jörven som det heter, så är det ju inte alls så pjåkigt. Det här är faktiskt ett område där redaktionen är ute varje morgon och promenerar. Vad säger du om det? Ja, det är fantastiskt. Jag förstår dig. Jag har ju själv fått förmånen att vara på en 6-7 olika fester här. Och därför var det så roligt när de körde det här Stjärnorna på slottet. Ja. Då kände man sig lite hemma. I det rummet har jag varit och där har jag varit. Ja, precis. Det är alltså här de spelar in det. Och även filmen Ondskan. Jan Geos bok där filmades här. Men det var det om det kulturella. Vi har lite mer att prata om. Vi tar det här med kvalserien utan våra lag då. Vad säger vi om den? Ja, kvalserien, den blev ju väldigt tom på det sättet då. Vi var ju bortskämda med en spännande kvalseriesäsongen före, där Huddinge var med långt, långt fram och var snäppet ifrån att gå upp i Allsvenskan redan förra säsongen. Och det som var lite minnesvärt där, det är ju när Karlskrona kommer upp för att spela en avgörande match och vinna. Och Huddinge spelar bort dem. Ja. Och därför måste det väl ha känts oerhört skönt nu när de gick upp. Och du har ju stiftat lite bekantskap med dem där nere. Hur proffsigt och elegant, och vi känner oss lite töntiga här hemma. Ja, alltså det är ju så att Karlskrona hade ju ett allsvenskt lag nu när de spelade i Division 1 redan. Allting runt omkring är ju allsvenskt som det ska se ut i allsvenskan. Och så att, din film där, Pelle, den är ju så fantastisk. Så att när man har sett den här, så tycker jag man ska se filmen från ditt studiebesök där, om man inte har sett den tidigare. Ja, tack ska du ha. Men okej, vi går vidare. Ladies and gentlemen. Ja, Lennart, vi måste väl nästan säga någonting om den här säsongen 2011-2012. Får jag börja? Det tycker jag. Ja, vi är SHL här. Vi har försökt kämpa med olika aktiviteter och så vidare. Och jag tycker att Värmdö och Åker, de har verkligen satt färg på den här serien. Synd att Värmdö åker ut, även om jag vet att de kanske vill börja om och starta om, för att de kanske inte har så mycket muskler just nu. Men Åker har gjort en fantastisk säsong med jättemånga engagerade killar och tjejer. Så att, de tycker jag var roliga att se. Däremot så tycker jag att vi måste ta ett par steg framåt nu här med SHL. Vi måste visa upp oss på ett bättre sätt. Och, några av klubbarna längst ner här i tabellen, de måste bjuda till bättre. Och då lovar vi att SHL ska vara med på den resan. För att det är alldeles för anonymt. Det som man kan säga om publiken, det är att vi har en publikökning. 14% har Thomas Thulin räknat ut. Och det är väl bra i och för sig. Men det är inte alls tillräckligt på något sätt. Vi måste visa upp oss mera inför våra fans. Och nytilltänkta fans framförallt. Vad säger du? Ja, jag vill knyta an då till att... Det har varit en säsong där vi har gjort framsteg, men inte tillräckligt. Och vad det gäller lagen, så tycker jag bekymret är att de inte använder SHL på rätt sätt. Och jag har ju lidit när jag har varit i Vallentuna och sett 100 personer. När jag får publiksiffran för Järfälla blir jag ännu mer förtvivlad och tycker synd om de här lagen. Nu får vi tillbaks två lag då, Väsby och Botkyrka. Det ena är ett publiklag och är jätteviktigt, det är Väsby. Och det här duktiga Botkyrka som gick rakt igenom igen då, de får ingen publik alls och är ett jättefint lag. Ett lag som höll samman och visade att vi ska tillbaks, och de är tillbaks. Och sen då börjar jag ju på tjata på det som folk tycker är helding, men det tycker inte jag. Jag skulle vilja utöka Stockholmsserien igen, och då säger jag Stockholmsserien för att den är ju dominerande av de här lagen där
Visby, Roma, Nyköping, Åkers är färgklickar som vi gärna har med. Men då skulle jag vilja ha 12 lag igen. Och varför? Mm. Jo, framför allt att fortsättningsserien blir helt annorlunda. Mm. När jag skrev om det här så blev det mycket reaktioner på det. Och den mest intressanta där, det är den som föreslår att fortsättningsserien ska vara en kombination mellan serie D och serie C. Det är kanske det vi ska göra. Någonting måste göras och någonting måste förbundet göra, inte bara hoppas att det rullar på. Nej, precis. Vore fantastiskt kul med en fortsättningsserie med lag från C-serien också. Det skulle ju verkligen sätta färg på det där. Och för just den här säsongen har ju varit riktigt tråkigt alltså att följa fortsättningsserien, och i mina ögon i alla fall. Huddinge totaldominerat och sen var det färdigt liksom. Ja, det enda som var intressant där, det var ju på slutet vilken av lagen skulle tvingas spela kvalserie då. Skulle det vara Värmdö eller Vallentuna? En dramatisk sista omgång, men i övrigt så är det inte så mycket starka minnen ifrån den serien. Nej, tyvärr. Men vi får verkligen hoppas på att vi sluter oss samman här allihop och hittar på något roligt till nästa säsong. Vad säger du? Ja, vi måste göra det, och annars så har vi inget berättigande. Då får vi bara göra små roliga filmer, du och jag. Ja, jag tackar dig för den här säsongen, Lennart, så får vi se vad som händer. Ja, det är alltid kul att vara ute och filma lite. Hej. Vi är rätt starka hemma. Vi brukar vinna de flesta matcherna ute på Gotland faktiskt, så det känns bra. Lasse, får jag ställa en fråga? Absolut! Har Visby några gotlänningar i laget, eller är det alla från fastlandet? Kan vi få ut folket i ljuset lite? Ja, visst, vi kan ställa oss mer. Det är bra, Pelle. Jag har ju radioutseende, så jag står kvar i mörkret. Vi har en tuff inledning på serien. Vi har Visby, vi har Värmdö, sen har vi Nyköping, så att vi får se. Jag ska inte stå där på något sätt, men jag kommer att tänka på en sak, förstår ni? Grabbarna sa att Åker är nykomlingar, alltså ettan. Men jag är så gammal så jag såg och stampade takten på stadion redan 1954. Då lirade, förstår ni, Djurgården, Åker gjorde alltså en allsvensk säsong. Säsongen 1953-54. Då mötte man Djurgården på stadion och Tobba var väl i toppform, och Djurgården var ganska stor. Vad säger Nyköping om det? Favoritskap? Ja, kanon. Det tycker jag till på bra. Ja, det ser bra ut. Sanser, hur blir det i år? Ja, vi får se. Vi får se. Hur blir det i Vallentuna? Blir det någon publik där ute? Ja, vi har väl våra 100-150 som kommer. Hur har det sett ut för er på försäsong? Bra, vi har väl egentligen bara förlorat en period. Hur ser ni på kommande säsong? Mycket spännande. Hur är det med er ekonomi, Nines? Gungande. Vad blir målsättningen i år? Jag tror Gustav får svar på det. Snabba kast där. Jag tycker väl att vi ska sitta på en topp 4-plats. Ja, man brukar väl alltid säga att Nacka är ju stor. Stor och ligger ju närmare stan. Men det är ju rätt så bra Lillebro vi också. Mm. Vad har ni för viktiga spelare som du måste... Ja, det är alla. Det är roligare efter jul, eller? Det känns så. Målsättningen, är det? Kvalserien och allsvenskan. Ta klivet upp. Ja. Vem gjorde det sista målet? Räcker upp en hand. Så de gjorde en riktigt bra match, så vi var lite uddlösa framåt tycker jag. Ja. Och målet, vem var det som gjorde det? Filander sitter här. Jonas Persson var det. Men det var alltså eran förtjänst på läktaren eller? Nej, jag stod bredvid klacken och de skrek skjut i varje fall, så de var rätt, så de ville ta på sig en del av det där. Ja. Och eftersom du har varit utsedd till Big så har du fått ett par presenter, kan du visa? Let's go.
Sigge, Sigge, Sigge! Sigge, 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 Sigge! Jag kommer fram, Linus. Ja, Lennart. Vi har hamnat mitt i en kakafoni här, men vi kör ändå, va? Jajamän.